Man lever en gång och det är ingen som vet hur länge heller, så att man ska göra det man vill och det man känner för. Helt rätt. Tänk vad kul livet hade varit om alla hade tänkt så och gått all in på sin dröm direkt. Eller? Ja. Det blir, jag är privatklädd, jag. Det blir en liten hastig lustig video det här. Vi sitter i en annan bil idag. Kolla här. Det är ingen pool i detta. Ingen minikooper heller. Det är en firmabil faktiskt. Nu är vi på företaget där jag jobbar. Jag har fått den stora äran av min chef att låna bilen idag. För idag ska vi hämta ett nytt projekt. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt, för jag vill inte avslöja för mycket. Men ni kommer att få följa med idag. Vi ska hämta ett nytt projekt. Alltså, ni kommer aldrig kunna gissa vad det är. Men vi har en stor bil här som vi kan lasta massa grejer i. Så ett nytt projekt idag. Så ni får följa med. Innan ni fortsätter kolla på filmen här och innan ni gör något annat. In och prenumerera. Blir jag skitglad, för det kommer att hända så grymt mycket grejer nu framöver. Alltså hela 2018 kommer bara, så det kommer vara så mycket grymma grejer som kommer att hända. Så in och prenumerera. Tryck där ner om ni inte har gjort det. Tryck gärna där på den lilla ringklockan också där. Så ni inte missar när jag lägger ut någonting. För nu kommer det komma ut mycket, mycket, mycket grejer. Men jag tycker, ja, jag tycker att vi kör och hämtar det här projektet. Så får ni följa med helt enkelt. Så vi startar väl upp den här. Riktig diesel. Och så kör vi och hämtar projektet. Får ni följa med? On the road again. Nej, det är inte långt vi ska göra idag. Vad kan det vara? 500 meter kanske. Ni får se när vi kommer fram. Det är i Kristianstad i alla fall. Ska vi hämta vårt nya projekt. Ni kommer inte fatta när ni ser projektet heller förmodligen. Eller ser där jag ska hämta. Men det kommer ni fatta. Det kommer bli kul. Vi ser när vi är framme här. Så hörs vi då. Då är vi typ framme där vi ska hämta det här projektet. Ni som kan Kristianstad känner kanske igen er bara genom att kolla på filmen. Nu ska jag bara se var vi ska hämta. Men det borde vara här på baksidan. Kan jag tänka på. Jag tror ni ser lite där nu var vi är. Lassium, här ska ni nog vara. Så här ställer vi oss. Och jag tror jag ser vårt lilla projekt redan nu. shit. Det här kommer bli så jävla kul. Jag hoppas ni kommer att tycka det är kul att följa det. Vi kommer göra en serie av det så att ni kan följa med det. Och färdiga projektet, visa spel med såklart som alla andra projekt. Så ja, vi ska gå ut och kolla. Vi ska möta upp någon som jobbar här. Och så ska vi prata med dem. För det här projektet har vi fått sponsrat av dem faktiskt. Så... ni får följa med så ses vi snart. Ni följer med på stora kameran då. Så vi ses när vi har projektet. Tack så mycket Johan. Varsågod. det blir spännande detta. Mycket. Du måste med följa det sen på YouTube. Fixar vi. Ja, det är bra. Ha det bra Johan. Samma. Tack. Hej. We'll be right back.
projektet hämtat. Och ni är bara, what the fuck? Vad hände där? Så här är det. Två kundvagnar tror ni. Skulle varit en egentligen, men de... ja, vi får lösa det sen. De satt ihop då. Men tack så jättemycket, Coop Sommarlust, för att ni sponsrade oss med en kundvagn till vårt kommande projekt. Ja, som sagt, det är ingen bil, men det kommer att bli kul. Det kan jag lova. Det kommer att bli kul. Så här är det. Och förresten, tack så jättemycket min kära mamma som faktiskt hookade upp oss med detta, för annars hade vi inte, annars hade det nog varit lite knepigare att få till en gratis kundmakt, tror jag. Men min kära mamma, hon löste det. Så tack så jättemycket. Nej, så här är det att vi kommer, ni kommer få följa det här projektet. Första steget är att jag och Mange kommer börja med den i Osby. Vi kommer göra grovjobbet, om man säger. Och efter det så kommer den åka längre ner i landet. Längre ner i Skåne. Ni får se sen var den ska någonstans. Men ja, det kommer bli fräckt. Det kommer bli skitkul. Ni kommer inte missa oss på Elmia. Det kan jag lova. Och det kommer bli kul. Det kommer bli roliga. Jag tror många kommer uppskatta det. Så jag hoppas ni följer det här nu. Nu kommer ni kunna följa kundvagnsbygget. Minicooperbygget kommer börja snart. Mange har lite på GME som jag inte vet om vi ska filma kanske, eller vi får se lite. Men det kommer vara mycket framöver som kommer hända. Utöver det så kommer jag försöka slänga ihop så snabbt jag bara kan. Kommer jag försöka slänga ihop en recap från 2017. Så vi kan sätta oss ner och gå igenom lite vad vi faktiskt har åstadkommit det här året. För det är en jäkla massa filmer som har blivit filmade detta året. Och inte bara jag, Marie har ju med varit med innan och filmat. Mange har varit med väldigt mycket nu mot slutet. Så jag tänkte så här, jag och Mange, vi tar en hemmakväll, sätter oss ner i soffan, kollar igenom lite YouTube-klipp och diskuterar lite vad vi tyckte om de här filmerna och lite hur det har utvecklats, vad som var bra med den träffen, vad man kommer ihåg från de olika träffarna. För jag tror det är så här, det är många som börjat följa mig på YouTube nu och börjat prenumerera nu. Och ni har kanske inte hunnit liksom gå tillbaka och kolla på allting som har hänt innan. För det, jag tror det är typ 150 filmer nu snart. Så det är rätt mycket att kolla igenom. Så jag tänkte vi kör en liten sammanfattning istället på vad som har blivit fixat och gjort. Och ja, det är väl det som kommer hända framöver. Utöver det så kommer det bli hemsida, webbshop alldeles strax. Det får ni inte missa, för det här kommer, alltså det kommer bli så kul. Det här har jag sett fram emot länge. Så snart, jag vet om att det är några stycken som har frågat efter dekaler, tröjor och allting. Det kommer bli mycket enklare snart att köpa det. Ni kommer kunna gå in på webbshoppen och bara klicka hem vad ni behöver. Så det kommer hända massor. Men ja, tack för mig helt enkelt. Och jag hoppas ni kommer att gilla det här projektet och att ni kommer att följa det. För jag tror det kommer bli jäkligt roligt. Jag tror det är många som kommer att skratta åt det. Men för rätt anledning. För varför ska man vara så seriös alltid? Nej, det är bättre att göra något roligt av det. Så vi kommer göra något roligt. Elmia ska vara roligt. Det är det som är meningen. Man ska inte stå i sin monter bara. Nej, det ska bli roligt på Elmia. Det kommer att bli roligt. Så tack så mycket, Coop Sommarlust, för att ni hookade upp oss med vagnen här. Det är ju faktiskt så här. Rise of Sweden är ju seriösa. Ni har liksom inga fuffens här, utan här gör vi det på riktigt. Man hade ju kunnat gå och sno en kundvagn om man ville, men det vill ju inte jag göra. Så vi fixade en riktig kundvagn istället, som vi fick. Men tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera där nere. Gilla på, följ mig på Instagram, adda mig på Snapchat, gilla Facebook. Och ja, så ses vi i nästa film helt enkelt. Så ha det gött eller?